Förlåt. Nu kör vi. Asha Tafari. Asha Tafari, MMA-nytt, så är med Jonathan Westin. Stor grattis till vinsten. Tack så jättemycket. Hur känns det att det var så snabbt avslut? Tråkigt. Jag hade gärna velat gått en längre match, men tillfället kom och domaren bröt. Jag fick ett bra läge att börja hamra slag, och då blir det ju så om man inte skyddar sig. Vad var din gameplan? Ha kul! Visa allt jag kan. Och det hann jag tyvärr inte. Men nästa match hoppas jag var bättre. Efter vinsten så ropade alla UFC. Vad väntar härnäst? Det är klart att jag vill gå till UFC. Och att det är dit vi ska. Så att när kontraktet kommer så går vi kör vi liksom. Men jag måste ha kontrakt först. Stort grattis och lycka till framtiden. Tack så jättemycket.